allihopa, idag är vi på ett helt nytt ställe. Solen skiner, nytt vatten, jag vet inte vad som finns här i. Det är lite läskigt för man vet liksom inte vad som finns i vattnet. Jag ska ge det ett försök, jag har aldrig ens satt min fot i det vattnet. Så det kan bli riktigt intressant. Och förhoppningsvis har ingen annan gjort det. Så om den här videon får 50 likes, vi kör 50. För jag vet om att ni fixar det utan problem. Och delar det med era vänner, som ni vill så kör vi här ännu en gång. Ifall det är jättemycket grejer här. Så jag tar på mig allting som jag ska på mig och så hoppar vi ner i pluret och så ser vi vad vattnet har erbjuder helt enkelt. Så glöm inte bort att gilla klippet, så nu kör vi. Okej, jag har inte ens hoppat i vattnet än som ni ser. Och vi behöver inte gå långt. För här, här är ett drag. Ja, det var ju gött. Så vi kanske har massa grejer här. Vi får se helt enkelt. Så nu kör vi. Jag vet inte, Fiba. Allting finns ju här. Fan vad gött. Thank you.
Sådär, nu har vi det klart och här har vi allting vi hittade. Jag måste säga, det här stället var ju helt sjukt. Det var hur mycket grejer som helst. Här har vi ännu mer såna här. Fast på det här stället var det faktiskt lite mer fräschare faktiskt. Så vi har en sån här. Spatter grej. Denna, exakt likadan, fast den väger lite mer. Massa någonting. Om någon vet vad de här heter får ni jättegärna skriva det. Sen har vi lite mer såna här. Alltså vi får ju bara såna här hela tiden. Ännu en. Och sen har vi ingen sån. Faktiskt något helt annat. Men det som var det sjukaste på det här stället, det är ju de här vi hittade. Det här är ju ett av de finaste grejerna som vi hittade. Jag tror faktiskt att det här går till och med att använda igen. Det är ju hur bra som helst. Och det är så här skallig grej. Vi hittar även en till skallig grej. Det är en väldigt ful drag. Den här går inte att använda igen. Den är helt körd. Och sen till den sjukaste grejen vi hittade, som flöt rakt upp och jag höll på att simma rakt in i den. Och jag vill inte veta vad personen hade tänkt fånga med denna. Men den är hur stor som helst. Alltså, nej. Vad vill du fånga, haj eller? Det går inte. Men den var ju, gud alltså, den är... Om du jämför den med den så är den ju gigantisk. Det är helt sjukt. Och sen så hittar vi en snäcka. Till min snäcka. Fast det är ingen snäcka, men vi kan kalla det en snäcka nu. Ja, det ser typ mer ut som en äcklig mussla. Ja, men det gör ingenting. Vi säger det snäcka nu, för samtalets skull. Ja, tack älskling. Det är lugnt. Nej, sen så hittar vi en colaflaska. Så det är gött att få upp den i vattnet så att någon trampar på den och skär upp halva foten. Och sen hittar vi en sån här grej man rensar spis med. Nej. Grill med. Spis. Nej, det går ju säkert med, men det är inte det vi ska ha den till. Så, en grillskrapa. Det trodde inte jag att jag skulle hitta här i alla fall. Det var nog det sista jag hade på mitt schema. Så ni får en liten snabb överblick här vad vi har hittat. Och den. Och kolaflaskan. Så vill ni att jag ska åka hit igen och se om vi kan hitta mer häftiga grejer, så lämna en like så jag vet om att ni gillade den här videon. Så strävar vi efter 50 likes. Och känner ni mer villiga att trycka på en knapp, så gör det. Och så ser vi hur långt upp vi kan komma. Desto bättre, desto mer, desto bättre. För då vet jag att ni faktiskt gillar det, plus att jag kan kanske göra det igen. Så det var allting för denna videon. Så ni får ha det skit på tills nästa gång. Och tycker ni om de här dykvideorna, så lämna en kommentar och visa uppskattning. Och så ska jag se till att svara på de flesta kommentarerna som kommer. Så får ni ha det skit på tills nästa gång. Och glöm inte bort att prenumerera. Peace out. Back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I run away to this time back in history. She reminds me of.